Hej och hjärtligt välkomna till en ny fräsch video, och idag ska Mr. Knollson bygga en mansion på vår nya serie Minecraft Mansions. Ja. Och han kör även en creative och ja, Jag kommer antagligen göra det i hela den här serien. Det gör inte jag. Jag tycker inte om att köra creative ändå så. Jag tycker att det är skönare. Jag tycker inte om survival så mycket. Inte när man bygger stora saker i alla fall. Men ja, då är det jobbigt. Fast jag bygger berg i survival ändå. Ja. Men idag ska jag bygga en mansion på den här ön. Den här serien kommer... den här mansionen kommer nog rätt många avsnitt. Jag ska bygga en modern mansion. Alltså en modern. Varför spelar du inte ett långt avsnitt annars? Nej, därför att då kommer det här avsnittet vara typ 2 timmar långt, 3 möjligtvis. Och det orkar inte jag med. Så vi kommer... Kan säga en sak direkt, du får rendera de där videorna. Okej. För om du snackar 2-3 timmar och spelar in... Men jag sa att jag inte skulle det. Nej, men fortfarande, det blir typ 8 delar om man ska ha dem jämnt. Ja. Och det blir rätt jobbigt att klippa. Du får sluta spela in sen, börja spela in igen om du ska göra klippning. Att du bara renderar ut allt sen. Ja, det är klart. Som vanligt. Men, så att vi inte sitter och typ bara kuttar i programmet sen, för det går inte. Nej. Det är bara jobbigt. Men nu ska jag börja tänka ut en form som jag vill ha. Mm. Jag bygger i clay. Gör det. Grejen är, du tänkte spela in 3 timmar idag, men jag sticker dem typ en. Men jag sa, alltså de totalt missförstått, jag ska inte spela in i 3 timmar överhuvudtaget. Du frågade om jag skulle spela in om jag bara kunde spela in ett långt videoklipp. Och då sa jag nej, för då skulle det videoklippet bli typ 3 timmar långt. Då fick du för att jag skulle göra det. Jag sitter och hugger träd. Ja. Tänker sätta på lite musik. Här. Där vad det hörs. Jag sänkte musiken med typ 20% nyss. Ja, men det har jag gjort. Jävla skit. Jag kommer nog ändra lite på den här formen. Svar då. Ja, det hörs inte nu. Nej, det är lugnt. Fan vad bra den här micken har blivit helt randomly. Den var inte sådär förut. Nej, det var den inte. Jag har satt den på 30% boost, men... Det kan nog förklara en del. Nej, vad gör jag nu? Men jag får väl... gå ut här då. Det här är rätt svårt att göra. Och sen typ här kör vi något poolområde. Lite smäxigt. Ja. Sexy smäxig. Jag tycker inte om den där. Okej, det kanske inte ser så farligt ut ändå. Nej, inte ens mig. Det kommer bli jävligt stor i alla fall. Den saken är säker. Vänta. Vad? Här borta, kutt av här. Så att det är rakt här. Okay. Det skulle se bra ut. Så kan någon pool här också. Ja, och jag lär ju ha ett flertal pooler. Eller så kanske jag skulle kunna ha typ någon liten båt. Något litet båthus eller något. Inte fast jag vet inte. Jag kommer nog ha båtar här i alla fall. Där är swamp mark. Oj, vad lite FPS jag hade just nu.
Du spelar in, det är inte underligt att du har 60 då. Just det. Ja, Swamp Mark som ni ser. Eller Swamp. Swamp Lands då. Men här någonstans tänkte jag ha entrén. Okej, alla ni med OCD får... ja. Ja. Jag tror jag bygger den mer geometriskt så att ni inte typ dör. Ni med OCD. En, två. Är det där OCD eller vad fan? 18, 19, 20, 21. Det går... Ja, då går det att få den igen. Det är värsta jävla kalhygget just nu. Varför hackar du i träd överhuvudtaget? Ska du bygga där sen? Jag vet inte. För det vore ganska nice. Jag vill ha materialet där och där tät, för det är säkert att bygga med, tycker jag. Okej. Okay. Sprutsod. Jag ska fylla upp väggarna så här runt hela. Så när jag har gjort det så kommer jag tillbaka så... Fan, kan jag inte sätta den nu? Så BRB. Nu ska jag börja så här, designa lite rum och så. Vad gör du där? Oj. Jag ska... Vad händer med min skärm? Det är en blurrig sak. Jag vet inte om ni kan se det, men... I mitten av skärmen så är det en... Lite konstig sak. Ja, jag skiter det här. Jag ska... Typ... Ut och bygga. Okej. Okay. Bygga. Hus. Jag tänkte ha typ så här. Att man kommer in i som en stor sal. Ni vet så här, typ kungligt. Jag tror jag vet vart jag ska bygga också. Jag har en idé så här. Och så blir det här som en liten... Här blir det som en liten så här... Vad heter det? Korridor. Nej, den där blurriga saken i mitten kan jag inte leva med. Jag kommer tillbaka när jag fixat det. Så, be right back. Igen! Jag tänker så. Bygga bas. Nu... Ska jag fortsätta? Så... vänta, jag tror jag vill ha den här salen. Nu bredare hitåt. Det här blir inte det geometriskt nu då, men vad fan. Jag ska ha en trappa upp här. På ena sidan så att det blir... Fint. Får jag plats med det då? Ja då. Och så kommer man in i en korridor här. Jag tänker bygga en cool bas nu så här, som går upp och sen balkong ut genom berg. Var är du? Jaha. Uh-oh. Nej. Isen har smält i mitt modernhus här. Jag måste bara fixa det. Så att... ja. Tja. Okej. Det är fixat. Det där är is alltså. Det är tricky stuff. Vad ska jag ha här? Typ något litet så här... sitting area som kan rädda sig.
Så du där. Typ så. Alltså, självklart kommer vi lägga till detaljer på väggar och så sen. Just nu vill jag bara få en struktur så jag vet ungefär hur jag ska bygga. Och lite så. Så det där blir som ett fint litet samlingsrum. Vad ska vi ha här inne? Här skulle man kunna ha som... ja. Fett coolt. I och för sig är det här en ö, så ett garage skulle inte behövas. Eller? David, vad tycker du? Nej, då kör vi inte på det. Då får jag sticka upp det här i ett flertal sovrum istället. Ligger den i mitten? Ja, det gör den. Korridor här. Dörrar där. Dörrar där och dörrar där. Här går man in ännu mer sitting area. Här skulle vi kunna ha en dörr ut. Så det ska jag göra. Alltså jag vet inte riktigt vad som kommer se bra ut. Så. En, två, tre, fyra. Jag bygger den här så istället då. Men åh. Och jag hatar att jag råkade snäpa kabeln till mitt egna headset. Så jag behöver låna min brorsas. Det är inte dugg lika bra. Tom have a riktigt sucky gaming experience right now. Ja, det har jag. Jag har inte snabbt min kabel. Nej, vi har likadant headset. Så börjar vi två. SteelSeries. Ja. Det är bra grejer. Det är bra grejer för den lite den summan pengar ett gaming headset kostar då och så är det bra. Ja. Liten dörr. Men här då? Vad får det här bli? Kommer upp. Men är det någon framtid... Något framtida headset jag köper är Astro A40. Nej. Det här funkar inte. Inte annat. För Astro A40 är ett par andra grymma hörlurar. Så, jag typ stör igen mig på sådana där saker. Nu har jag 400 FPS när jag bara står här och väntar, kommer på hur jag ska gräva. Ja, för jag kommer typ min 60. Annars hade jag upp mot nästan 1000 förut. Så att jag rekommenderar 780. Jag har ett AMP 780, men 780 är något jag verkligen rekommenderar. Jag rekommenderar 980. Ja. Det är ännu bättre. Titan Z. Nej. 980 går om Titan Z. Gör de. Eftersom att de i princip presterar mer än
prestanda kungen titeln, så probably ja. Men här inne någonstans ska jag ha en så här kök, tänkte jag. Och här blir ett vanligt rum med en liten dörr ut. MSI hade ju snackat om att göra ett 780 med 6 gig VRAM. Och här. Men det har inte ens kommit i produktionen. Han bygger ett stort kök. Så vi tar upp typ den här platsen till det. Och förråd här. Jag tror jag kommer sätta skyltar på varenda rum så här sen, så jag vet vad det är. Väldigt konstig byggmetod jag använder just nu, men den funkar för mig. Och så här. Här får det vara en stor utgång. Så. Det fönster där var. Det blir snyggt. Sätter dörr här också. Men det var konstigt att MSI snackade om att göra en version från GTX 780 med 6 gig VRAM. Det är ju för sig bra prestanda i spel i högre upplösningar då, men... Nej, jag är inte nöjd med det här. Är du inte nöjd med ditt MSI-moderkort? Men det är inte det jag snackar om den här väggen. När man bygger sådana mansions sitter man typ och snackar med sig själv. Ja. Alltså det typ måste man. Här då. Typ piano. Men jag tror jag vill ha fler rum. Alltså sovrum. För vi har bara... Hittills har vi bara... 1, 2, 3. Och... 4... Och kök och förråd. Och så här någonstans ska vi ploppa in upp till. Ploppa in. Mm. Just det, ingång till kök. Den kan vi också styr med. Typ så. Så man inte blandar ihop sig lika lätt. Att den fixar sig. Jag vet inte. Jag har 690 FPS. Okej. Ja. Siffran bara går upp och ner hela tiden mellan 700. Här, vet, alltså jag är osäker. Är det här tillräckligt med utrymme till ett sovrum? Jag vet inte. Nej. Nej, vi gör så här. Vi tänker för den. Så. Du bara isar snyggt. Ja. Nu ska jag bara sätta skyltar på varenda en. Alltså rummen alltså. Så kommer jag tillbaka efter det. Så. Då var det gjort. Oj då, jag glömde sätta en dörr här. Där får den. Ja just det. Det var tänkt att jag skulle ha ett förråd här ju. Men jag tog ihop det med det här rummet istället. Sovrummet. Så nu börjar vi göra rummen då. Jag tänker börja med den här då. Jag hatar att jag bygger ett berg där det inte är mycket plats. Jag inser nu att de här sovrummen är gigantiska. Mm. Jag kan ta... Jag vet inte, jag vill bygga det här berget.
Det här är ju första videon, så att ja, det som sagt var, det lär ju bli en hel del ändringar. Första videon blir aldrig perfekt. Punkt slut. Vi börjar med det här om inte. Det märkte vi på vloggen vi gjorde förut idag. Ja, som nu vet jag. För att vi av någon anledning failade i början. Men... det fixar sig. Ja. Alltså jag vet inte om jag vill ha claywall här däremot. Här inuti, precis här. Vi kör på det just nu. Är det? Ja, det är det. Stora rutor. Fyra. Nej, det vart så där. Vi bygger så här då istället. Så. Lite OCD får man ju ha. Överklockad dick. Vad mogna vi är. Vi är mogna sedan skolan, vet du. Surely not, men... Jag tycker om rutor. Och här. Jag spelar in i flows. Texture pack. Ja. Eller resource pack som det heter nu. Åh, jag är förkyld. Knålsson är förkyld. Det där vi avsnittet till. Ja. Ja. En säng mitt i allt, va? Vi kör den i wool, light grey wool och grey wool. Det blir bra. Stora sängar. Vi kör på en sån där rolig säng med tak. Sån där kungssäng typ. Kungssängen. En kungasäng. Where the princess sleep? Vi sätter string här. Wait a second. Och så tar vi röd wool här. Vad? Vad är det med att jag sa string? Måget av det då. Oj då, jag har inte sett den där. Jag vet. Men herregud, hur mycket det blir vart. Och där nös min mamma i bakgrunden, för hon sitter och ser på Titanic med min jobbiga brorsa Olle. Som var med och störde en hel del i nyårsmontaget. Nyårsloggen, faktiskt. Ja. Det blir snyggt. När tråden är lite störande, men det finns ingenting vi kan göra åt det. Vi sätter lite rött där också. Sitter de och ser på Titanic nu? Ja.
smärtigt. Mm. Åh, oh, jag är förkyld. Vi tar och gör en sån där rolig bokhyllar. Fast nej, för då kommer den täcka för rutan. Så vi gör bara så här. Eller så tar vi bort det där. Och du skriver om det till dag, Davel, eller vad gör du? Sätter ett home. Ja, jag skriver om det där. Tvej. We shall need an anvil. Ditet. Ska vi köra jungle log. Olet, olet, off. Kringlan. Det blir den. Vet ni vad jag kom på? Det är gräs till golv här inne. Fortfarande. Det har jag glömt. Vi kör på birchwood här inne. Egentligen kanske jag borde börja göra lite mer sån där moderna sovrum och sånt. Ja. Det här är faktiskt bara en. Vill jag ju ha typ 12 sovrum. Eller ett sovrum här, det är ursäkt. Längtar vi tillbaka till skolan? Nej, det gör vi inte. Nej. Jag vet inte varför jag sa det, men jag bara gjorde det. Åh, den är just där. Nej, nu behöver jag ta en ny anvil. Jag tror ingen längtar tillbaka dit. Inte ens plugghästarna. De älskar ju skolan, så. Jag tror faktiskt, jag är osäker på om de gör det faktiskt. Nej, jag längtar inte tillbaka i alla fall. Det gör inte jag heller. Det ska ni ha klart för er. Det är skönt att vara hemma, men sen typ sommarlovet blir långtråkigt den sista veckan. För då är man liksom allt, då har man gjort allt. Sista veckan tycker jag att det är rätt soft för dem. Liksom kör man slut på det sista, men alltså typ några, de två veckorna innan är jobbiga tycker jag. För då är det lite långtråkigt. Kan jag tycka. Vad är det för bord jag ska göra? Jag ska göra med cobblestone och så ska jag köra spruce och wood. Oj, oj, oj. Alltså jag härmar Corvallis så mycket. Jag vet inte varför jag tycker om att säga spruce och wood. Nej, vad ska jag göra? Så. Åh, vad det här ser amatörigt ut. Jag har inte så mycket inspiration just nu. Kanske kommer tillbaka. Nej, vad gör jag? Jag bara, vi sätter lite cobblestone. Vi gör typ, hur skulle det se ut om man gjorde så här? Här inne. Och jag har den sorgliga Titanic-musiken i bakgrunden. Jag gillar det där. I default ser det totalt crappy ut, men nu ska vi se om Cherries utbuggar sig eller inte. Nej. Fresh. Jag kör med Ultra Cirrus.
Den heter inte Ultra Shadus, den heter Sius Ultra Shadus 10,01. Eller något sådär. Typ. Sius V10.1 Ultra Zip. Japp. Yep. Jag säger bara Ultra Shadus för... Det är liksom min förkortning på det hela. Nu bara lallar jag runt igen, så nu tänker jag gå vidare till att bygga. Alltså... Där borta vid den där stranden så låg den ö förut. Här precis utanför där min improviserade lilla yacht ligger. Som jag gjorde på typ en kvart. Det var en stor ö där förut. Men den är helt borta nu. De var typ den här storleken. Nej. Vi ser om Rudoplacer funkar istället. Konstigt. Nu vill den spela in... Helt plötsligt, nu vill den spela in mer än 60 fps. Jag får ta shaders som så här. Ja. Lite buggar. Om ni ser på de här kistorna. Det ser ut som att det är någon som har låst in en varsin dvärg i varje. Det var fett kul att se ut. Vad fan är det för shaders? Vadå? Som du använder nu. Rudoplace. Mycket djur, mycket bläckfiskar. Men jag tänker fylla i det här golvet nu. Med tjejrusen på, för det ser bra ut. Jag ska försöka spela in... Eller vänta, när kommer din kära far då? Och hämta dig imorgon. Jag åker in dit. Efter... lunch eller något. Okej, men då kanske vi nu spelar in en Nej. Video imorgon också. Nej, det gör vi inte. Kanske, men inte så lång. Ja, nu behöver jag göra om det där. Störande. Vi ska handla lite och sånt också. Mm. Vi behöver inte gå in på detaljer. Så, då var det rummet färdigt, tycker jag. För stunden. Vi gör en garderob också. Jag ska ha... Acacia. För stor. Så. Det ser bra ut. Och nu blippar min mobil till som har 1% batteri. Har den så dåligt batteri? Ja, den har jättedåligt batteri. För den hade 19 när du gick ifrån mig. Eller något sånt. Det får vara allt för det här avsnittet. Så vi ses nästa gång. Och tja då.